Hösten 2015 hände det något speciellt. Jag började årskurs 7 på Kunskapsskolan i Jönköping och hamnade i en ny klass där jag bara kände ett fåtal. Men snart skulle en av de andra hittills okända människorna få betyda mer än jag någonsin kunnat ana. Den personen var Kristoffer. Kristoffer och jag fick snart kontakt och ett vänskapsband starkare än någonting annat började dra oss samman. Och högstadietiden gick och det var dags för oss att börja gymnasiet. Och tro det eller ej, men vi hamnade i samma klass igen. Men vad gör det? Kristoffer, eller Chris som han kallas, är ju helt fantastisk. Han är en spontan och positiv person, vilket jag uppskattar. Och särskilt tycker jag om hans spontana sida, då jag själv inte är, eller har inte varit, så spontan. Han har fått med mig så många gånger när jag tycker att våra vänners framförhållning har varit urusel. Men efteråt är jag så glad att jag följde med, att Chris fick mig att följa med. Och när man är med Chris så har man aldrig tråkigt. Han är en glädjespridare av rang. Och det är svårt att hålla sig för skratt många gånger när man är i hans närvaro. Ett exempel är när vi har varit ute och spelat bowling. Då är humöret alltid på topp, samtidigt som det är en kamp mellan liv och död. Vi kan psyka varandra på ett sätt som blir vänskapligt och humoristiskt. Och jag är så tacksam för att jag kan få ha en sån relation till någon. Och Kristoffer, han är också en lyssnare. Han är villig att lyssna på mig och vad jag har att säga. Och det blir alltid så goda samtal med honom. Och vi kan prata om allt mellan himmel och jord. Och han bryr sig. Han bryr sig om när jag har något att berätta som jag tycker är jobbigt. Och han bryr sig när jag har någonting att berätta som jag gläds över. Det får mig tänka på ett citat av den irländske författaren Oscar Wilde. Han sa att vem som helst kan hysa medkänsla till en vän i hans lidande. Men det fordras en verkligt fin natur för att kunna sympatisera med en vän som har framgång. Och nu har snart 5 år gått och vi har bara 1 år kvar tillsammans på gymnasiet. Och jag hoppas att det här sista året på gymnasiet ska bli minst lika bra, om inte bättre, än de 5 tidigare åren. Men jag hoppas än mer på att våran vänskap inte ska ta slut i samband med att vi tar studenten. Nej, jag hoppas på att vi kan fortsätta att vara riktigt goda vänner och att vi kan sitta där på ålderns höst och titta tillbaka och samtala om hur bra vårt liv har varit tillsammans.